I denne oppgiften så har jeg funksjonen f av x er like med e opphøyt til kx. Og her gjelder at andre derivaten minus 2 ganger funksjonen er like med 0. Jeg skal bestemme denne konstanten k. Her kan jeg få flere ulike alternativ for k, men det her er en sånn her litt rolig oppgift. Så vi tar og börjar med å derivere denne funksjonen f 2 ganger. Så vi får da f prim för x när vi deriverar första gången. K kommer ner före så jag får k e upphöjt till kx. Och så deriverar jag en gång till. Så får jag k gånger k. Det blir k i kvadrat e upphöjt till kx på det där sättet. Och nu så sätter jag det här. Så att jag stoppar in då k i kvadrat e upphöjt till kx minus 2 gånger funktionen här. Och så sätter jag det lika med 0. Så jag får här då k upphöjt till 2 gånger e upphöjt till kx. Det är ju den här. Minus 2 gånger funktionen, alltså det där. E upphöjt till kx. Det här ska vara lika med 0. Och då är frågan, när blir det här 0 då? Ja, då ser jag att jag har e upphöjt till kx som en gemensam faktor här. Så att jag tar och bryter ut den. Så jag får e upphöjt till kx, parentes. Kvar här så får jag k upphöjt till 2 minus. Och där så får jag kvar en 2. Så där lika med 0. Och nu är det så här att här så jag ska lösa ut med avseende på k här. För när jag sätter in ett värde x här så länge jag har något värde här så blir ju e upphöjt till någonting. Det blir ju aldrig 0 oavsett hur stort det här blir eller hur litet det här blir eller hur stort negativt tal det här blir så blir det här aldrig 0. Så e upphöjt till kx kan aldrig bli 0. Så för att det här ska bli 0 så måste k i kvadrat minus 2 bli 0. Och frågan är när blir det 0? Så k upphöjt till 2 minus 2 ska vara lika med 0. Jag adderar 2 på båda sidor så får jag k i kvadrat är lika med 2. Och nu så tar jag kvadratroten ur på båda sidor. Så får jag att k är lika med plus eller minus eftersom det är en jämn exponent. Och så sen kvadratroten ur 2. Så jag får 2 stycken alternativ. Det är minus kvadratroten ur 2 där. Eller plus kvadratroten ur 2. Så svar. K1 är lika med minus kvadratroten ur 2. Och den andra lösningen är lika med kvadratroten ur 2. Så där har vi värdet på K. Det kan antingen vara minus kvadratroten ur 2 eller plus kvadratroten ur 2.